Lektion 1. A tight deadline challenge. Hej Anna, jag ville köra något av dig. Vi har ett nytt projekt på jobbet med en riktigt snäv deadline. En snäv deadline, va? Hur hårt pratar vi här? Vilken tidslinje arbetar du med? Ja, det är grejen. De högre upp vill att det här projektet ska vara klart på bara 3 veckor. Om vi nu ger det oss inte mycket tid alls. 3 veckor? Usch, det är en stor ordning. Tror du ärligt talat att det är en genomförbar tidslinje för att få allt gjort? Jag är inte säker för att vara ärlig. Det kommer att kräva lite seriöst stress och laserliknande fokus från hela teamet. Oj, det är mycket press. Hur har reaktionen varit från resten av laget? Tror de att det går att få bort det? Blandade reaktioner om jag ska vara ärlig. Vissa av oss är övertygade om att vi kan få det att fungera, men andra är oroliga att det inte är realistiskt. Jag kan förstå båda perspektiven. Ambitiösa deadlines kan motivera människor, men de riskerar också att bränna ut människor. Exakt. Och insatserna är höga. Om vi inte levererar i tid kan det äventyra hela projektet. Usch, ingen press alltså. Så vad är planen för attacken? Hur ser du och teamet på denna utmaning? Charles, vi kommer att behöva prioritera hänsynslöst arbeta dygnet runt och hitta sätt att effektivisera våra processer. Låter intensivt. Du kommer verkligen att behöva vara strategisk och hypereffektiv för att klara av det här på så kort tid. Definitivt. Vi kommer att behöva ta några tuffa beslut och verkligen luta oss mot varandra som ett lag. Jag slår vad om. Med en så snäv tidslinje finns det inget utrymme för misstag eller improduktiv tid. Ni måste alla skjuta på alla cylindrar. Absolut. Det kommer att kräva otroligt mycket fokus och disciplin från alla inblandade. Tja, jag beundrar ditt teams vilja att ta sig an en sådan skrämmande utmaning. Jag hoppas att du kan få det att fungera. Tack Anna. Ska jag vara ärlig så är jag lite nervös över det hela. Men jag är fast besluten att ge det vårt absolut bästa skott. Jag är säker på att du kommer att göra det bra. Med den typen av engagemang och lagarbete har jag en bra känsla att du kommer att hitta ett sätt att få det att hända. Jag uppskattar förtroendevotumet. Vi kommer definitivt att behöva all positivitet och uppmuntran vi kan få. Tja, du har min. Jag önskar dig och teamet lycka till med att navigera i denna snäva deadline. Jag vet att du har det här. Tack Anna. Jag ska se till att berätta hur det hela blir. Det här kommer att bli en jävla vild åktur. Jag slår vad om. Kan inte vänta med att höra allt om det. Här är till ditt team som klarar av det omöjliga. Du har det här. Definitivt. Önska oss lycka till, vi kommer att behöva det. Men jag är redo att ge det allt vi har. Lektion 2. Övning utforskning. Hej Anna, jag har tänkt chatta med dig om att vara aktiv. Har du några förslag? Hålla sig aktiv, va? Det är ett bra ämne. Jag tycker att nyckeln är att hitta en aktivitet som du verkligen tycker om. Det är vettigt. Om det är något du faktiskt gillar att göra är det mycket mer sannolikt att du håller fast vid det. Exakt.
För mig har jag upptäckt att aktiviteter som vandring, simning och yoga håller mig engagerad och motiverad. Och vandring och simning låter som väldigt roligt. Vad är det med dem som du tycker så mycket om? Tja, jag älskar hur att vara utomhus på en vandring förbinder mig med naturen. Och simning är bara ett så uppfriskande träningspass med låg effekt. Jag kan se överklagandet. Och yoga jag föreställer mig ger en fin balans mellan fysiskt och mentalt välmående. Definitivt. Yogans mindfulness och flexibilitetsaspekter gör det så givande, både fysiskt och mentalt. Det är fantastiskt. Jag har faktiskt tänkt testa yoga. Har du några rekommendationer till en nybörjare som jag? Absolut. Jag skulle föreslå att du börjar med en mild, nybörjarvänlig klass för att få en känsla för praktiken. Instruktörerna är vanligtvis bra på att ändra poser. Det låter som ett smart sätt att lätta in i det. Jag vill vara säker på att jag gör poserna ordentligt från början. Totalt. Och var inte rädd för att ta pauser eller modifieringar vid behov. Yoga handlar om att lyssna på din kropp. Bra att veta. Jag vill absolut undvika skador när jag kommer igång. Några andra tips för att hålla sig aktiv som du skulle rekommendera? Jag tycker att det blir roligt och intressant att blanda ihop din rutin. Kanske prova att klättra eller bara gå på dagliga promenader. Och bergsklättring låter spännande. Och du kan inte gå fel med gammaldags promenader. Enkelt men effektivt. Exakt. Nyckeln är att hitta aktiviteter som ger dig energi och som du faktiskt ser fram emot. På så sätt känns det aldrig som ett pyssel. Jag älskar det perspektivet. Att göra det till en trevlig del av din livsstil snarare än en fruktad uppgift. Mycket kloka råd. Definitivt. Och var inte rädd för att experimentera tills du hittar rätt passform. Alternativen är oändliga när det gäller att hålla sig aktiv. Utmärkt poäng. Jag är exalterad över att testa några nya saker och se vad som resonerar med mig. Tack för bra förslag, Anna. Naturligtvis. Jag är glad att jag kunde ge några användbara insikter. Kom bara ihåg att ha kul med det och lyssna på vad din kropp behöver. Kommer att göra. Jag uppskattar att du tar dig tid att prata om detta. Det har verkligen motiverat mig att röra på mig och hitta en aktivitet jag älskar. Det är underbart att höra, John. Jag är säker på att du kommer att upptäcka något som får dig att känna dig energisk och engagerad. Önskar dig lycka till. Tack, Anna. Jag ser fram emot resan att hitta mitt nya favoritsätt att hålla mig aktiv. Det kommer att bli ett äventyr. Lektion 3. Gå igenom flygplatssäkerhet. God morgon, Anna. Jag ville fråga dig om något. Har du haft några erfarenheter av flygplatssäkerhet nyligen? Flygplatssäkerhet? Ja, jag reste faktiskt precis genom flygplatsen förra veckan. Vad skulle du vilja veta? Nåväl, jag har en resa på gång och jag vill vara säker på att jag är fullt förberedd för att ta mig igenom säkerheten smidigt. Några tips du kan dela med dig av? Absolut. En av de viktigaste sakerna är att se till att du inte har några vätskor som överstiger 100 ml i din handbagage.
Ja, jag har hört talas om den där 100 ml-regeln. Det kan vara knepigt att hålla reda på, speciellt med toalettartiklar och sådant. Definitivt. Jag skulle rekommendera att dekantera alla större flaskor i mindre behållare i resestorlek för att hålla sig inom gränsen. Bra samtal. Och hur är det med saker som elektronik och smyckena? Är det något specifikt jag bör vara medveten om där? Ja, du vill se till att ta ut alla bärbara datorer, surfplattor eller större elektronik och placera dem i en soptunna för röntgenundersökning. Okej, bra att veta. Och smycken, ska jag ta bort det också eller kan jag låta det sitta kvar? För smycken är det i allmänhet bäst att minimera vad du har på dig. Saker som klockor, ringar och halsband kan behöva tas bort för screening. Noterat. Jag ska se till att packa lätt på smyckesfronten. Något mer jag bör tänka på när jag går igenom. Låt mig tänka. Jag skulle också rekommendera att bära slip-on-skor om möjligt. Det gör processen att ta på och av dem mycket snabbare. Slip-on-skor och förstår. Det är ett smart tips för att effektivisera hela säkerhetsupplevelsen. Exakt. Och var beredd att ta av dig kappan eller jackan också, eftersom de måste gå igenom röntgen separat. Utmärkt, jag ska se till att klä mig därefter. Något annat du kan tänka på som kan hjälpa mig att navigera smidigt i säkerhetskontrollen? Nåväl, ett sista råd: försök att packa lätt och minimera antalet föremål du bär. Ju färre saker du måste ta bort och lägga i papperskorgar, desto snabbare går det. Det är väldigt vettigt. Packa lätt och gör saker enkelt. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke när jag gör mig redo för min resa. Fantastisk! Kom bara ihåg att ha tålamod och följ säkerhetspersonalens instruktioner. Så länge du är förberedd bör du kunna blåsa rakt igenom. Underbart, tack så mycket för alla användbara tips, Anna. Jag känner mig mycket mer säker på att ta mig igenom säkerheten nu. Jag är glad att jag kunde ge lite användbar insikt. Säkra resor, John, och låt mig veta om du har några andra frågor. Kommer att göra det, Anna. Jag uppskattar att du tar dig tid att leda mig genom allt detta. Det har varit ett riktigt värdefullt samtal. Självklart hjälper jag gärna till. Att navigera flygplatssäkerhet kan vara knepigt, men med rätt förberedelser behöver det inte vara krångligt. Önskar dig en smidig resa. Utmärkt, tack igen. Jag ska se till att omsätta alla dessa tips i praktiken. Det här kommer att göra min resa så mycket enklare. Lektion 4. Navigera flygförseningar. Hej Anna, jag ville fråga dig om något som hände på min senaste resa. Under mitt anslutningsflyg blev det en ganska lång försening. En flygförsening, va? Det kan vara så frustrerande. Gav de dig någon information om vad som orsakade stopp? Tja, det är grejen. GTI-agenterna var inte särskilt tillmötesgående med detaljer. Allt de hela tiden sa var att det fanns ett operativt problem. Operativ fråga. Det är ett vagt sätt att uttrycka det. Försökte du trycka på dem för mer detaljer? Det gjorde jag, men de var inte särskilt hjälpsamma. De fortsatte bara att upprepa samma skriptade svar om det operativa problemet.
Hur irriterande. Jag hatar när flygbolagen är så fåniga om orsakerna till flygstörningar. Det gör att passagerarna känner sig i mörkret. Exakt. Jag blev allt mer orolig utan att veta hur lång förseningen skulle bli eller vad som orsakade det. Jag kan tänka mig. Flygförseningar är tillräckligt stressande som det är, men bristen på tydlig kommunikation ökar bara frustrationen. Berätta om det. Och för att göra saken värre erbjöd gateagenterna inte ens någon kompensation eller boende. Ingen ersättning. Det är bara dålig kundservice. Passagerare förtjänar att bli omhändertagna när flyget störs på det sättet. Jag vet det, eller hur? Jag hoppades verkligen att de åtminstone skulle erbjuda måltidskuponger eller något för att kompensera för besväret. Absolut. Det minsta de kan göra är att tillhandahålla några grundläggande bekvämligheter för att hjälpa passagerare att ta sig igenom förseningen mer bekvämt. Kunde inte hålla mig mer. Till slut fick jag lägga ut mina egna pengar för mat och snacks bara för att klara mig under den långa väntan. Det är en riktig bummer. Flygbolag bör böja sig bakåt för att ta emot passagerare när deras flygningar störs. Du sa det. Jag blev verkligen besviken över bristen på empati och stöd från flygbolagets personal under hela prövningen. Jag är ledsen att höra att du hade en så frustrerande upplevelse, John. Att hantera förseningar och dålig kommunikation från flygbolag kan vara så stressande. Det var det verkligen, men jag uppskattar att du lyssnar och är medkänsla. Det hjälper att veta att jag inte är ensam i min frustration över den här typen av situationer. Naturligtvis. Flygstörningar är bara det värsta, och flygbolagen gör ofta inte tillräckligt för att göra det rätt för sina passagerare. Jag är glad att jag kunde ge ett sympatiskt öra. Definitivt. Och tack för feedbacken. Det är bra att veta att mina förväntningar på bättre kundservice under försäljningar är rimliga. Absolut. Passagerare förtjänar tydlig kommunikation, kompensation och boende när flyg oväntat försenas eller ställs in. Förhoppningsvis blir din nästa reseupplevelse mycket smidigare. Här är hopp. Jag kommer se till att ta ditt råd i åtanke nästa gång jag har att göra med ett flygbolags försäljning. Uppskattar att du tar dig tid att diskutera detta med mig. Naturligtvis, John. Jag är alltid glad att ge ett öra och ge ett nytt perspektiv på den här typen av resefrustrationer. Önskar dig smidig segling på din nästa resa. Tack, Anna. Jag kommer säkert att meddela dig om jag har några fler flygbolagsskräckhistorier att dela med mig av. För nu är jag bara glad att den här har ett sympatiskt öra. Lektion 5. The Rise of a Football Legend. Hej Anna, jag ville få din syn på den här fotbollsspelaren som jag har hört mycket om på sistone, O.J. Simpson. O.J. Simpson? Ja, jag har definitivt följt hans historia. Han har verkligen gjort sig ett stort namn, eller hur? Absolut. Vad jag förstår har han blivit den centrala figuren i lagets offensiv. Som ett resultat har han slagit alla typer av rusande rekord. Det är otroligt. Jag visste att han var en talangfull spelare, men att få skriva om rekordböckerna på det sättet är verkligen imponerande. Berätta om det. Jag menar statistiken han har lagt upp är bara häpnadsväckande. Det är som att han spelar ett helt annat spel än alla andra. Wow, det säger verkligen något.
Fotboll är en så fysiskt krävande sport, men han verkar dominera på elitnivå. Definitivt. Hans kombination av snabbhet till kraft och smidighet är bara oöverträffad. Han får det att se enkelt ut där ute på planen. Det är otroligt. Det måste vara spännande för hans lag och fans att se honom prestera på en så hög nivå match efter match. Absolut. Energin och spänningen han tillför spelet är verkligen fängslande. Han har blivit en sann stjärna både på och utanför planen. Jag kan tänka mig. Med den typen av talang och framgång får han förmodligen mycket uppmärksamhet och erkännande i media. Du har rätt. Hans namn verkar vara överallt nu för tiden, tidningsomslag, tv-intervjuer, ja, name it. Han har blivit ett känt namn. Det är fantastiskt. Det låter som att han verkligen överskrider sporten och blir en slags kulturell ikon. En sann sportlegend i vardande. Definitivt. Och det bästa är att han fortfarande är så ung. Jag kan bara föreställa mig vilken typ av rekord han kommer att slå och höjder han kommer att nå under de kommande åren. Det är en bra poäng. Han har en så lång karriär framför sig. Himlen verkar verkligen vara gränsen för detta unga fenomen. Absolut. Jag är spänd på att se hur hans historia fortsätter att utvecklas. Han är redo att befästa sitt arv som en av tidernas storheter. Jag tvivlar inte på det. Med sin otroliga talang och driv har O.J. Simpson är på god väg att bli en riktig fotbollsodödlig. Kunde inte hålla med mer. Det har varit riktigt inspirerande att bevittna hans meteoriska uppgång. Jag kan inte vänta på att se vad han gör härnäst. Samma här. Det här har varit ett fascinerande samtal om en verkligt exceptionell idrottare. O.J. Simpson är helt klart avsedd för storhet. Definitivt. Jag är glad att vi fick diskutera hans historia på djupet. Det har varit en ögonöppnande titt på skapandet av en sportlegend. Absolut. Den här typen av samtal lyfter verkligen fram de otroliga prestationerna och inverkan hos våra mest begåvade idrottare. Det har varit ett nöje att prata med dig om det. Hela nöjet är mitt, Anna. Jag uppskattar att du delar med dig av dina insikter och entusiasm för O.J. Simpsons anmärkningsvärda resa. Det har varit en jättebra diskussion. Lektion 6. Utforska online shoppingalternativ. Du vet, Anna, jag har tänkt handla lite mer online på sistone. Har du några specifika rekommendationer för bra nätbutiker att kolla in? Online shopping, va? Absolut, jag delar gärna med mig av några förslag. Vilken typ av föremål vill du köpa? Jag är öppen för att utforska alla möjliga alternativkläder, elektronik, hemvaror, you name it. Jag vill bara vara säker på att jag hittar pålitliga återförsäljare online. Det är ett bra tillvägagångssätt. När det gäller kläder har jag haft riktigt positiva erfarenheter av butiker som ASOS, Nordström och H&M. De tenderar att ha användarvänliga webbplatser och enkla returpolicyer. Ja, ASOS och Nordström, det är definitivt namn jag känner igen. Och H&M är en klassiker för prisvärt mode. Bra samtal på dem. Definitivt. Och för elektronik skulle jag rekommendera att kolla in sajter som Best Buy, Amazon och till och med tillverkarens egna onlinebutiker. De har vanligtvis ett brett utbud och konkurrenskraftiga priser.
Amazon, såklart, det är nog det första jag ska leta efter. Men jag gillar tanken på att utforska tillverkarens webbplatser också. Kanske hitta några erbjudanden där. Absolut. Och för hemvaror har butiker som Wi-Fi, Overstock och Crate & Barrel riktigt robusta online-närvaro med massor av alternativ. Wi-Fi och Overstock är nya för mig. Jag måste ta en titt. Crate & Barrel är också en klassiker. Ja, det är bra ställen att hitta heminredning, möbler och hushållsartiklar av hög kvalitet till en mängd olika prisklasser. Utmärkt, det ger mig en riktigt solid utgångspunkt. Jag uppskattar att du tar dig tid att dela med dig av alla dessa rekommendationer. Naturligtvis. Jag är alltid glad att hjälpa andra online-shoppare att hitta bra resurser. Kom bara ihåg att läsa recensioner och jämför priser för att få de bästa erbjudandena. Bra råd. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke när jag surfar. Och jag ska se till att utforska några av de specifika butikerna du nämnde. Låter som en plan. Låt mig veta om du stöter på några andra frågor när du gör din online-shoppingundersökning. Jag kommer gärna med fler förslag. Kommer att göra det, Anna. Detta har varit till stor hjälp för att få mig att komma igång på rätt spår för att hitta pålitliga och prisvärda online-återförsäljare. Fantastiskt. Jag är glad att jag kunde peka dig i rätt riktning. Online-shopping kan vara så bekvämt, men det är bra att ha några pålitliga butiker i åtanke. Absolut. Jag ser fram emot att dyka in och se vilken typ av erbjudanden och fynd jag kan upptäcka. Tack igen för alla dina användbara insikter. Naturligtvis, John. Glad shopping! Jag är säker på att du kommer att upptäcka några fantastiska nya online-resurser för alla dina detaljhandelsbehov. Jag uppskattar det, Anna. Den här konversationen har definitivt fått mig att börja utforska världen av online-shopping. Ser fram emot att se vad jag hittar. Lektion 7. Njut av skaldjursläckerheter. Hej Anna, jag hoppades få dina rekommendationer om några goda skaldjursrätter att prova. Jag är på humör för något nytt och gott. Skaldjur, säger du? Nåväl, du har kommit till rätt person. Jag älskar verkligen att prova olika skaldjursrätter. Vilken typ av smaker är du på humör för? H&M är öppen för alla möjliga alternativ. Kanske något lätt och uppfriskande eller kanske något lite mer dekadent och smackigt. Åh, jag har precis grejen. Har du någonsin provat en klassisk skaldjurskok? Det är en rolig, rörig fest med räkor, krabba, hummer och alla möjliga läckra godsaker. En skaldjurskoka, va? Det låter rätt i min gränd. Jag älskar tanken på att smutsa ner händerna med alla dessa läckra kräftdjur. Det är så roligt. Och smakerna är inte av denna värld. De brukar kväva allt i en kryddig, smörig sås som bara är himmelsk. Vove, det låter fantastiskt. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Några andra skaldjursrätter du skulle rekommendera? Tja, om du är på humör för något lite lättare, skulle jag föreslå att du provar färsk, grillad fisk. Kanske en fin bit lax eller tonfisk, kryddad helt enkelt med citron och örter. Det låter härligt. Jag älskar hur skaldjur kan vara så mångsidiga från rik och överseende till lätt och hälsosam. Exakt. Och glöm inte klassiska skaldjursprodukter som räkor,
hummerbiske eller bara en fin, krispig fish and chips. Och räkor är en av mina favoriter. Jag skulle kunna gå på en stor tallrik av det just nu. Samma här. Den vitlökiga, smörja såsen är bara himmelsk. Och tillsammans med lite knaprigt bröd ger det en så tillfredsställande måltid. Jag dreglar bara jag tänker på det. Jag kommer definitivt att behöva testa några av dessa skaldjursrätter du har rekommenderat. Jag är så glad att jag kunde ge lite inspiration. Fisk och skaldjur är verkligen en av livets största kulinariska nöjen. Låt mig veta vad du slutar med att prova. Jag skulle gärna vilja höra dina tankar. Absolut. Jag ser fram emot att vidga mina skaldjurshorisonter. Det här samtalet får mig att vattnas i munnen och mina smaklökar pirrar. Haha, uppdraget genomfört då. Fisk och skaldjur är en så mångsidig och läcker kulinarisk värld att utforska. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid att prova nya saker. Jag kan inte vänta. Tack så mycket för alla fantastiska förslag, Annan. Jag känner att jag har en stabil spelplan för mitt nästa skaldjursäventyr. Underbar. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig att bli entusiastisk över att prova några nya och läckra skaldjursrätter. Njut av resan för att upptäcka dina nya favoriter. Jag kommer definitivt att göra det. Det här har varit ett riktigt aptitligt samtal, både bokstavligt och bildligt. Jag uppskattar att du delar med dig av din skaldjursexpertis. Det är ett nöje, John. Att prata om mat är en av mina favoritsaker, speciellt när det kommer till alla otroliga smaker och texturer av färsk fisk och skaldjur. Smaklig måltid. Kan inte vänta. Okej, dags för mig att gå och jaga närmaste skaldjursställe. Tack igen, Anna. Det här var en bra charter. Lektion 8. Ett dramatiskt juryval. Hej Anna, jag hörde att du har följt den där högprofilerade rättegången i nyheterna. Vad kan du berätta om juryns urvalsprocesser? Juryvalsprocessen för den rättegången har varit ganska fascinerande. Enligt vad jag har förstått har advokaterna på båda sidor noggrant granskat potentiella jurymedlemmar. Jag förstår. Så de granskar verkligen varje individ för att avgöra om de passar bra för fallet, va? Exakt. Advokaterna vill säkerställa att de har en jurypanel som kan vara opartiska och objektiva i sitt beslutsfattande. Det är vettigt. Jag kan föreställa mig att de letar efter människor som inte har några förutfattade meningar eller kopplingar till fallet. Absolut. Under lunchpausen avskedade advokaterna faktiskt hela panelen eftersom de inte var nöjda med de utvalda jurymedlemmarna. Var det ganska dramatiskt. De måste ha haft några allvarliga farhågor angående opartiskheten hos dessa potentiella jurymedlemmar. Definitivt. Det visar bara hur noggrann juryns urvalsprocess kan vara, särskilt för högprofilerade rättegångar med hög insats som den här. Fascinerande. Så vad händer härnäst? Måste de börja hela processen igen med en ny pool av potentiella jurymedlemmar? Ja, det är precis vad de kommer att göra. Domaren kommer att kalla in en ny grupp blivande jurymedlemmar och advokaterna kommer att gå igenom granskningen på nytt. Men det måste vara otroligt tidskrävande och frustrerande för alla inblandade. Men jag antar att det är nödvändigt att säkerställa en rättvis och opartisk rättegång.
Definitivt. Rättssystemet lägger stor vikt vid att placera rätt jury, även om det innebär att processen förlängs. De måste få det rätt. Jag kan tänka mig. Det är fascinerande att få en titt bakom kulisserna på hur dessa komplexa urvalsförfaranden för jury fungerar. Absolut. Det är en delikat dans, där båda sidor försöker stapla leken till sin fördel, samtidigt som de upprätthåller principerna för en rättvis rättegång. Intressant. Jag undrar hur lång tid det kommer att ta dem att äntligen landa i den sista juryn för det här fallet. Det är en bra fråga. Det beror verkligen på hur utmanande urvalsprocessen är och hur mycket advokaterna på varje sida trycker tillbaka på potentiella jurymedlemmar. Jag förstår. Jag är verkligen nyfiken på att följa med och se hur det hela blir. Det är en så höginsatt, högprofilerad rättegång. Definitivt. Juryvalet är bara det första steget, men det är ett avgörande steg som verkligen kan sätta tonen för resten av förfarandet. Jag ska se till att hålla dig uppdaterad. Jag uppskattar det, Anna. Det här har varit ett riktigt insiktsfullt samtal om en aspekt av rättssystemet som jag inte ofta får se. Fascinerande grejer. Jag är glad att jag kunde ge några användbara insikter, John. Juryvalsprocessen är en fascinerande och komplex del av rättssystemet. Det är alltid intressant att se hur det utvecklas, särskilt i högprofilerade fall. Absolut. Nåväl, jag ser fram emot att följa med när denna rättegång fortsätter. Tack för att du tog dig tid att leda mig genom denna process. Naturligtvis gärna göra det. Att diskutera rättssystemets nyanser är ett av mina favoritämnen. Jag är säker på att vi kommer att få fler möjligheter att dyka in i den här typen av fascinerande samtal. Jag ser fram emot det. Detta har varit en fantastisk, lärorik upplevelse för mig. Kan inte vänta med att se vad annat juridiskt drama utspelar sig under de kommande dagarna. Lektion 9. Eleanor Roosevelts inspirerande resa. Hej Anna, jag läste upp om Eleanor Roosevelts otroliga liv och prestationer. Har du följt hennes berättelse? Eleanor Roosevelt? Absolut, hon är en så inspirerande figur. Vad jag vet banade hon verkligen vägen för kvinnors egenmakt och social rättvisa. Definitivt. Efter att hennes man president Franklin D. Roosevelt gick bort fortsatte hon med en fantastisk egen karriär. Det stämmer. Efter att ha lämnat Vita huset gick hon vidare till skolan vid Radcliffe College. Hon använde sedan sin plattform för att skriva artiklar, hålla föreläsningar och arbeta outtröttligt för viktiga ändamål. Oj, hon saktade verkligen inte ner alls. Även efter sin tid som First Lady fortsatte hon att vara en banbrytare och mästare för förändring. Absolut. Hon förespråkade medborgerliga rättigheter, kvinnors rättigheter och mänskliga rättigheter på global nivå. Hennes engagemang för att göra världen till en bättre plats var verkligen orubblig. Det är otroligt hur mycket hon kunde åstadkomma. Från hennes arbete i Vita huset till hennes förespråkande efter presidentvalet lämnade hon ett otroligt arv. Definitivt. Eleanor Roosevelt omdefinierade rollen som First Lady och använde sin position för att förstärka rösterna hos de marginaliserade och förtryckta. Exakt. Hon var inte nöjd med att bara vara en tyst stödjande make. Hon ville göra en påtaglig skillnad i människors liv.